Beatrice, en applåd till Beatrice, alltså först in över mål. Ni får hämta lite andan. Varför är det viktigt för dig att komma hit och stötta kvinnors hälsa, Mats? Berätta vad du gör också kort. Vad ber du? Och det här är ett av de faktiskt större evenemangen som vi har i Jönköping varje år. Och igår när det här sker, så är det klart att det är viktigt för Jönköpings kommun också att vara här på många olika sätt. Här har vi hunnit få in två tjejer till. Tvåan och trean, en applåd till dem också. Beatrice, berätta. Var är Beatrice? Jag har så dampad. Beatrice, berätta vem är du och du kanske kör med någon idrottsförening kanske kan tänkas också. Ja, jag är orienterare till vardags egentligen. Så det är det jag tar mest på. Jag springer för EFK SK, men jag tycker det är kul med löpning också, ibland så kör jag det också. Det är någonting som man får göra egentligen när man springer orientering och som har blivit lite mer populärt på senare tid. Det är intervallträningen, att man inte bara har ett tempo hela vägen. Vad tycker du om den varianten? Jo, det är väldigt bra träning och behövs om man ska kunna hålla hög fart. Känns det att få en krans av kommunalrådet här i Jönköping? Levererar han, det var du öste på där, han fick ett riktigt